feta. Klockan är 4:50 på morgonen. Det är onsdag den 5 augusti 2015. Och jag har precis tvättat mig med Descutan för tredje gången. Dubbeldusch. Inför operationen. Jag ska operera bort löshud kring magen. Överskottshud efter min gastric bypass-operation. Jag gick ner väldigt mycket i vikt för några år sedan. Och ja, behövde operera bort lite hud. Så jag är mindre nervös nu än vad jag var igår faktiskt. Det börjar släppa. Jag är väldigt trött. Jag har knappt sovit något i natt. Det är väl kanske ett tecken på nervositet, vad vet jag. Men ja, så är det. Om en och en halv timme, lite mindre än en och en halv timme, så ska jag sätta mig på spårvagnen och åka bort till Sahlgrenska. Jag ska vara där klockan 7. Och sen sa de till mig att operationen kommer ske innan lunch. Så vi får se om jag spelar in något mer innan dess. Annars så syns vi när jag har vaknat. Hej. Nu har det gått ungefär ett dygn sedan operationen. Jag ligger här på avdelningen och har fortfarande drän och lite slangar och så som de ska plocka nu snart. Jag kommer få åka hem idag. Vilket känns jätteskönt. Jag har fått lite recept på värktabletter och så. Operationen gick bra. Inget krångel alls. Jag valde att inte behålla naveln för att jag känner att jag liksom inte haft användning för den på 33 år. Så det är skönt att slippa. Ja, det stramar lite i ärret, men annars så är det helt okej. Så det var lite pilligt att få tillbaka alla piercingarna. Som ni kan tänka er, det var ju ändå ganska många. Så jag har väl inte få tillbaka alla i örat riktigt. Jag vet inte hur jag gör det där, men vi får se. Så är det. Okej, jag spelar väl in mer sen när jag har kommit tillbaka hem. För som det lät så får jag åka hem idag. Hej alla Zeta! Som ni ser så är jag hemma igen. Och jag har bandage som går ända upp till dit. Eller bandage är det inte, det är en gördel. Ni får be om ursäkt om jag verkar lite vimsig. Jag har fått Oxycontin, tror jag det heter. Som är något morfinliknande preparat mot smärtan. Men det gör mig också lite dimmig. Jag har precis värmt lite paprikaostbiffar som jag tänkte äta. Jag har inte ätit så mycket idag. Så jag mår bra. Inga problem att ta sig hem. Förutom att den här... Åh, vilken söt hund! Åh, söt. Förutom att den här, de här drogerna jag går på gör mig lite snurrig. Så att när jag satt på spårvagnen så var det väl lite så där instabilt. Men inte alls farligt. Det jag kan säga om operationen är att ja, allt gick bra. Det är jobbigt att jag var tvungen att plocka ur alla piercingar för att det tar tid. Och när jag stod och de sa det att ja, men vi hör av oss en halvtimme innan och då kan du plocka ut dina smycken. Och så sa de, ställan, nu är de redo för dig. Så då gick jag iväg och började plocka ur smycken och när jag hade hunnit halvvägs då började de banka på dörren och säger, kommer du eller? Och det är ju såklart inte kul att bli stressad, så att när jag, så då trodde jag att jag var klar och så gick jag ut och så sa de, ja men du har ju där också. Så kom jag på att jag hade i tungan och det var en jäkla massa strul. Och sen så är det ju ett faktum att piercingar drar ihop sig om man plockar ur dem. Vissa av dem gör det inte, andra gör det ganska snabbt. Framförallt kinderna och tungan är ett problem. Och så jag vill ju väldigt gärna efter uppvaket då bara få stoppa i piercingen igen. Och jag låg ju kvar nere på uppvaket väldigt länge. Jag vaknade upp runt 12-tiden och det var inte förrän, jag tror runt 7 på kvällen som jag fick åka upp till avdelningen. Så att ungefär 8 timmar var jag utan mina piercingar. Så att de i tungan fick jag ju kämpa lite för att få i och samma sak med kinderna.
Så låg man ju där och så var det ju en liten propp i kinden som ramlade ner på golvet och så måste jag trycka på knappen för att ringa dit någon som kunde hämta den och leta upp den på golvet. Och då känner jag mig som en, alltså, jag kan förstå om de tyckte att, men ring inte för sånt, ring för viktiga saker liksom. Och det är ett legitimt argument faktiskt. Så ja, men när jag väl hade fått dit piercingarna, jag satte inte tillbaka vissa öron för de drog ihop sig. Så att tre stycken här får jag antingen göra om eller bara låta vara. Och sen så var det att, ja, det märktes ju att de ville bli av med mig så snabbt som möjligt. I och med att, ja, det är fler människor som ska opereras, de vill få så mycket folk som möjligt in och ut. Så de försökte få bort mig så fort som möjligt, så att jag har fått lite instruktioner och sådär. Jag ska till min vårdcentral här om en vecka. Så jag ska boka tid, de ringer mig om 10 minuter ungefär. Jag ska boka en tid för sådana grejer. Lite snabbt om operationen. Kirurgen sa att de skulle göra något specialgrej för att flytta naveln. Så att, och då sa jag att, ja, men kan inte bara skippa den? Jag har inte använt min navel på 33 år som sagt, så att de tog bort den. Så jag har ingen navel, vilket jag tycker känns bra. Ja! Så är det. Nu ska jag äta. Okej, men jag är hemma. Och tack för att ni tittar, ni är söta, fina, underbara, vackra och mysiga. Hej då!